No, yo apunto una sangre. Man, yo no veo bien. Tillbaka. Hoppas ni haft en riktigt bra lunch och bra seminarier. Nu kör vi vidare med riktigt spännande. Det är fem trender som förändrar företagen framöver. Jag vet inte om det är begränsat till fem trender, men det kommer snart att förstå. Så jag vill välkomna Per Granqvist, journalist, författare, föreläsare, bland annat två specialområden. Väldigt intressant, hållbarhetsfrågor i näringslivet och filterbubblor. Hur många här jobbar med filterbubblor? Nej, nu kommer du få förklara lite mer då, Per. Sen har vi sett dig mycket, det är Sydsvenskan, SVD, DN, Mesta. Kom också fram till, var lite förvånad, Per är skåning. Men det hör man inte. Man hör inte det på mig, jag är också skåning. Nej. Jag tycker att det var så himla trevligt att stå här på internationella handelsdag för att komma också fram till att själv så flyttade jag till Göteborg som 7-åring. Och jag är 42 år, så inte så himla gammalt, men då fick jag gå till portalpedagogen i Gärd för att bli av med mina skånande här. Så att vi har jobbat på den, både du och jag, Per. Men nu är vi lite mer internationella, så det är mycket roligare att stå på sten idag. Den över till Per. Tack snälla för det. Jag tänkte tala om den gröna trenden i framtidens konsumtionsmönster och vad man kan göra åt detta när ni tittar nu framåt inför 2018. Den närmaste stund ska jag prata lite om trenderna, fem stycken närmare bestämt. Men någonting att tänka sig på då när man ska ta och fundera på trender, det är väl liksom, det saknas inte trender och trendrapporter om man säger så. Utan det är kanske de här grejerna man behöver ta och fundera på. Att när man utvärderar en trend så liksom fundera på hur den påverkar eller främjar någons konsumtion. Kan den inspirera dig? Kan den addera en ny produkt? Användas i din kampanj eller marknadsföring? Det är ganska spännande, eller hur? Det är det väl inte? Skärp er nu! Det är 2017. Om någon börjar så jävla tråkigt, då får man gå. Varför ni har fullt med mat i munnen så kan det inte vara så och sånt liksom. 2017 är det så att man kan inte hålla på med såna här powerpoints, stå för mycket i tweetkavaj. Utan man kan försöka förenkla lite. Ha inte en tråkig powerpoint. Alla kommer bara tänka så här: what's the power, what's the worst point, som alla undrar skämt om. Utan vi får göra så här. Jag har olika sätt att titta på Magritte för den trenden. Påverka din vision. Verkar det som relevant för er? Nähä, skit i då. Inspirerat nya affärsmodeller? Nähä, men då kanske inte det är för er. Rekylera nya produkter, tjänsteupplevelser. Gud vad bra. Då ska ni notera det någonstans som mina tillfällen så. Förändra sättet ni kommunicerar. Och som tingen frågar sig, får ni ingen träff på alla här? Nej, då ska ni dö. Då befinner ni er i en bransch som inte kommer att överleva. Då har ni en verksamhet som inte riktigt kommer att finnas på lång sikt. Vi kan komma tillbaka till det. Liksom. Men ibland är det så att man nu hör folk som är så här peppiga och knackar trender. Det här kommer påverka alla. Nej, det kommer inte att få. När vi ska prata om trender och prata om hållbarhet, så jag tror vi måste börja med, vi måste gå tillbaka, nu är ni i handelskammar och sånt här, men vi kanske ändå måste ställa oss frågan som svenskar, varför finns företag egentligen? Jag svarar själv, för det går fortast. Företag finns flera produkter och tjänster som kunderna vill ha. Punkt. Och det innebär att något som är viktigt att prata om hållbarhetsfrågor i tid, så är att vi kommer ihåg att det spelar ingen roll hur snälla ni än är, om ni inte tjänar pengar är det ändå kört. Ni tänker på lätt som svensk, but you have to do it for the right reasons. Nej, det är en lögn. Det är folk utanför 013 år som försöker packa på det. Stämmer inte. När H&M kom med sin allra första conscious collection, det var hållbart, det var fint och alla som vi experter sa, gud vad bra. Det kom ut i butik,
och bombade fett. Varför det? Det var jättefult. Ibland så är vi så, för vi som svenskar är vi så moraliska hela tiden. Vi tror att det är moraliskt riktigt, det är moraliskt, det är praktiskt, det är korrekt. Vi vill vara en humanitär stormakt, vi vill vara så moraliskt överlägsna alla andra. Och tror vi också. Men det är inte riktigt så det funkar. För saker ting måste också vara bra. Och det tror jag vi ska komma ihåg när vi tittar på det här. För att istället för att använda de här begreppen om CSR och som hållbarhet så, här, så kanske det egentligen handlar om att man funderar på vad är det som du företag håller på med? Jo, man måste ju hushålla med de resurser man har. Ekonomi är ju idén om att hushålla med ett begränsat antal resurser. Och det måste vi komma ihåg. Och hur kan man använda resurser idag? Ja, på två sätt faktiskt. Det ena är smart och det andra är dumt. Och det här är ingen förenklad akademisk modell. Tro mig, det stämmer överallt. Så fort ni tittar på ett sak, det är inte som hållbarhet och teori och sånt här, utan hur kan vi använda mina resurser bättre? Materiella resurser, kan jag använda dem bättre? Ja, då kommer ni spara pengar varenda gång. Går ni ut på toaletten här och det är tätt och kommer det, då är det dum användning av resurser. Ni kommer se det direkt. De har glömt att installera sådana här sensor liksom. Går ni på toaletten och det sitter någon där, också bra feedback, då funkar inte låset. Ring Jörgen då. Alltså, vi behöver ta hela hållbarhetsfrågan och tagga ner, att inte göra det moraliskt. Jag har studerat hållbara företag i Sverige och i världen de senaste 10 åren. Jag har studerat över 500 bolag och vad exakt de gör för att tjäna pengar. Och tro därför mig när jag säger att hållbarhet är jättetråkigt. Det är så fort man går in i moral så är det ingen som lyssnar. Men de här 500 bolagen har just tittat på resurser. Och det är den tanken som driver världen framåt. Det är den tanken som ligger till grund för alla de här olika trenderna jag tänkte prata om idag. 5 till antalet. Och eftersom jag har lärt att man kan inte hålla på med trista powerpoints. Vilket innebär att jag sätter er i skiten som pratat efter mig. Men ni borde kunna här innan faktiskt. Så kan man istället använda saker, för det är någonting annat. Så jag har med mig ett försäkringsbrev. Jag har med mig en slips och jag har med mig en borr. Och jag har med mig en träningströja Coca-Cola. Precis som vilken vettig föreläsare som helst. Varför det? Jo, för ni ska stå och prata om någonting. Håll det ni håller på med i händerna. Det är bara så vi kan förstå någonting. Vi kan inte förstå något som är digitalt eller på PowerPoint. Vi förstår bara saker när vi håller händerna. Hej, jag heter Per Granqvist, jag är produktchef för Black & Decker. Vi har spännande, vi har växt med så mycket. Ingen lyssnar. Men hej, jag är produktchef för den här. Den här är ganska tung, jag kan slå mig i huvudet om ni inte lyssnar med den. Då plötsligt får man folks uppmärksamhet. Håll grejerna, ta i dem, alltid. Bra! Då har vi rätt ut vad för företag tjänar pengar och det funkar. Vi har gått igenom allt möjligt. Det här får ni 60 poäng för när ni går ut härifrån. Låt oss tala om trenderna då så länge. Den första trenden är att tillgång faktiskt trumfar ägandet. Vi har ju valt oss att ha saker i molnet och känna oss trygga med det. Vi har valt oss att inte längre behöver hålla i saker, printa saker, se dem för att förstå att de existerar. Och kanske har vi tagit ett litet steg närmare det papperslösa kontoret bara för att vi inte orkar printa alla gånger. Och att dela digitalt har blivit vardagsmat. Vi delar filmer med varandra utan att vi ens tänker på det. Vem har VHS hemma? Sedan inte man är en idiot. Men alla andra har ju inte det. Man har ju släppt det, för man har ju så mycket via Netflix eller HBO eller vad det nu man kör. Och därför innebär det också att den här digitala trenden nu kommer allt mer fysiskt. Vi banar vägen för en fysisk delakultur. Tankesättet är precis detsamma. Det är tillgång som är det viktiga, inte att man behöver äga det. Det är faktiskt dumt att äga saker man använder sällan. Och mitt första exempel är verktyget. För även om det här kan komma som en chock av flera av oss män här liksom byggt vår liksom identitet på detta, så behöver du inte äga några verktyg. Det kan kännas så när man står där och fingrar på en tigersåg. Men sanningen är den, att jag läste en studie så visade en sån här vanlig köksborr. Den, jag glömt att ladda den, som vanligt. Och då får man vänta en kvart. Men en sån här används ungefär 15 minuter under sin livstid. Nu den här ju, Black & Decker är ju rött, det är lite tjejigt. Vi har kontakt med min manlighet, min kvinnlighet här. Fler killar som inte riktigt där, så har faktiskt Black & Decker exakt samma sak, fast i gult och svart. Det heter DeWalt, exakt samma grejer, fast kallas för High Performance Industrial Tools. Och vem vill inte ha en sån? Fast vi behöver inte en sån. Så kanske kan vi hjälpa våra kunder genom att inse att ni behöver inte det, men ni då kommer ju ändå behöva
ett hål, för det är ett hål man behöver, det är sällan borr. Och då finns det företag som vill börja med att hyra ut saker, att hyra ut prylar, till exempel Tool Tool i Malmö. Det är en järnhandel som också hyr ut grejer, så att du köper någonting där så får du låna sakerna helt gratis. Max 4 verktyg åt gången, det får de i 3 dagar sedan för att lämna tillbaka dem. Hur kan det vara en affärsmodell när man kör gratis? Jo, för att du är så dålig på att göra hål, så du behöver köpa enorma mängder spackel också. Det är jättemöjligt också. Istället för liksom att som man ska hålla den här, och jag vet ju ingenting hur den här funkar, jag har inte tappat bort den där, vad det nu är, så kan jag gå in till någon fackman, så jag ska vara hål här, vad ska jag tänka på, är det bara att nej, du behöver ha visst stål för det här väggen, jag vet inte, jag brukar låna och jag glömmer snabbt. Men det kom ju till nya sajter och nya tjänster. I Stockholm har precis en butik som heter Don för person öppnat. Sveriges sämsta namn. Men de hyr också ut liksom. Det är killar och tjejer som visar på att här kan vi hyra ut. Och det de framförallt lyckas mot det här är kvinnor. För kvinnor är ju oftast väldigt mycket smartare. Så de har inte kopplat sin identitet på en Black & Decker Firestorm 12 volts. Och de är kanske mer intresserade av just vad man ska åstadkomma än vad man äger. Så där händer mer och mer. Jag tror vi kommer se bara mer av det. Och är ni någon slags verksamhet som säljer grejer, som gör som hemfixar saker, till exempel Claes Olsson. Det är klart att ni borde ha ett stort bord mitt i alla butiker. Där folk kan komma och fråga, hur funkar det här? Hur ska jag tänka? Hur ska jag laga? Gör makershops i era butiker. Så får ni också sälja saker där man kan komma och göra istället för att behöva köpa prylar hela tiden. Cykel. Skitkul att ha, inte så kul med studen. Den första delen att man skulle låna cykel istället för ägaren kom från Paris. Det var Vélib som typ franskade cykelfrihet, startade för 10 år sedan. Och det är så framgångsrikt att städer över hela världen kopierade, till och med Stockholm har kopierat det. Så småningom så fattar de. I Stockholm så tror man att man har vinter fortfarande, så därför är det stängt mellan 1 oktober och 1 april. Men i övrigt är det en jättebra idé att ha. Därför att ha cyklar som är stulna till liv är jättejobbigt. Istället för att bara betala 250 spänn per år och så har man tittat på hur mycket cyklar som helst. För 3 år sedan lanserade fransmännen nästa steg. Det är Autolib. Det är små bilar som man då kan låna. Och som sitter ungefär samma ställe som cyklarna. Jättesmå bilar. Och det är små lätta elbilar, för man tänker såklart om vi ska använda resurser, ska vi då använda de bilar som biltillverkarna har gjort? Nej, det verkar väl dumt, vi ska ha bara små cykelbilar, så att man, sen klart man är fransman som har gjort allting själv. Men i alla fall, man gjorde små bilar och så tänker man, hur ska vi göra vikten så lätt som möjligt? För det är ju vikten på bilen som är viktig, eftersom det är vikten som avgör hur mycket energi som går för att flytta allt det där. Och det var små lätta bilar i aluminium där man till och med inte ens har valt att inte måla dem så man kunde spara 6 kilo färg. De klasser 4, fasta pengklasser, fransmännen är ju fantastiska när det gäller hållbarhet, för de deras kommuner bara bestämmer saker och håller inte på att fråga medborgarna i onödan. De har bara flyttat bort 5 000 som parkeringsplatser och det har gått otroligt snabbt. På 1 år fick man 42 000 användare. Här kanske ni tänker att så här, ja, men man kan hyra en liten gömselbil i 3 timmar och betala 4-7 år för en timme. Vem är då? Det är väl kanske de här chicka pariserskorna som susar runt i dem och handlar makarons. Men icke! 7 av 10 chaufförer är faktiskt män och de flesta mellan 25 och 50. Det här är ju jättesvårt att förstå, särskilt om man är svensk säljare som har svårt att skilja ens på tjänstebil och penis. Men det säger någonting om hur långt framme fransmän är och de också är i kontakt med sina feminina sidor kanske. Fler och fler ställen finns där man kan hyra saker. I Stockholm senast så var Tygverket. Dit kommer man få hyra symaskin en timme. För symaskin är lika dumt som har en Black & Decker. Det kan man ha överallt. När ni ska åka på sportlov, har ni med egna skalkläder? Jättedumt. Därför att de är ju antagligen uråldriga eller onödiga. För ni åker bara skidor 1 till max 2 gånger om året. Även ni som går omkring och låtsas som att ni är skrivarens fortfarande på jobbet. Och det innebär att de här dyra skalkläderna skulle man kunna använda mycket effektivare. Så nästa gång så går ni till Houdini-butiken här borta och så hyr ni ytterplaggen, hyr skalplaggen. Därför att då får ni absolut senaste, det tränaste, bäst, ni ser tuffa ut i backen och ni slipper framförallt ägare. Ni ser, det handlar hela tiden om att titta på tillgång och efterfrågan. Och det är därför som det jag gillar nästan bäst med Göteborg är ju Sunfleet. För Sunfleet är liksom ett magiskt bilbord. Det är bara dumt att ha bil i innerstan. Det finns inga rationella skäl överhuvudtaget att ha bil i innerstan längre. Istället så får man tillgång till massor med bilar. Det är klart att jag diskuterade det här med min partner för några år sedan. Vi skulle byta och det blev lite dålig stämning hemma.
efter att jag hade sålt bilen när min partner var borta, så löser jag konflikt. Men det var det här, hur ska du då kunna göra veckohandlingarna? Och det är jobbigt om man inte har bil att göra det, men då kommer jag på, vi byter beteende. Så där, sen dess har vi inte handlat någonting på veckorna, utan vi har handlat på nätet bara stället. Så är det någon annan människa som bär upp toapapper och kassan. Det behöver inte jag göra. Och det är någonting att tänka på själv. Att du ska få folk att byta beteende, eller gå till ett grönare, mer hållbart liv, så är det just via beteendet det måste gå. Och beteendet måste kännas som att det är lättare, enklare, smartare. Men så fort ni säger att det är mer moraliskt, då kommer alla bara stänga. Det orkar man inte med. Ett sandfritt är verkligen fantastiskt. Det är liksom det enda som kommer kvar när Volvo har dött. Ja, de kommer ju dö såklart. Ja, det har ju med batteribilar att göra. De var ju sena på bollen länge. Och jag har inga bilar som är eldrivna idag. Därför kommer de dö. Frågor på det? Jag kan lägga till att deras nya märke Polestar, Tesla-dödaren, helt elektrisk. Wow! Lanseras i Shanghai, ny marknad. Wow! Nu händer Göteborg. Den är bensindriven, så att jag tror inte det. Men det kommer finnas massor av andra coola bolag, så jag hoppas att de dör fort. Nå, i alla fall, låt oss då hålla handen. Och i Volvos fall så gör man så här, hålla handen. Men alla de andra kan fundera på det, hur vi ska hålla handen med någon annan. För i en sammankopplad värld är det väldigt dumt att hålla sig på sin egen kant. Det finns risk att man isolerar sig och missar impulser som kan leda till nya affärsmöjligheter. Så varför inte sträcka ut handen till konkurrenten eller kritiken eller hemska tanken, kunden? Vet när det är skitläskigt, för kunden kan säga vad som helst. Men häng kvar lite grann här. För det finns ju någonting i liksom att lyssna på kunden som ändå är någonting som är tilltalande. Låt oss börja med att samarbeta företag emellan. För några år sedan upptäckte Johnson & Johnson, ett världens läkemedelsföretag, att de lyckas få ut mediciner på ganska många ställen i världen för att hjälpa folk som är svårt skadade eller som har kroniska sjukdomar. Men i krigssituationen så visade sig att det var otroligt svårt att få ut medicinerna som man vill ha dem. Och särskilt på Afrikas horn, som ju alltid varit drabbat av krig, verkade det som. Man försökte få ut mediciner, men de kom ändå inte riktigt fram. Men så upptäckte man något som var konstigt, att det spelar ingen roll hur tungt skadad man är när i världen. Man har aldrig längre en armlängd till en kock. Och vad är det de här människorna då vet som inte Johnson & Johnson vet? Så Johnson & Johnson hörde av sig, hej, ni som är så himla duktiga på distribution, kan inte vi samarbeta? Ska vi inte kunna lasta på medicin på Coca-Cola-lastbilarna så vi kan komma ut? Absolut. Inte, sa Coca-Cola. För vi måste ju få ut våra, det är ju den amerikanska drömmen, det är ju riktigt i det stora hela. Och då blev Johnson & Johnson förbannade och tänkte, vi måste ju kunna lösa det här. Och sen så tänkte man, alltså tittar man på flaskan lite här, finns man, vänta nu här. Det finns ett litet utrymme här uppe som är lite triangel. Så vad man gjorde, då man gjorde ett samarbete, man häller ur sina mediciner i små plastpåsar, knölar ner dem i kolabackar och kunde på så sätt få ut dem i krigsområden. Jag vet ingenting om man sen visste vilka piller skulle vilka burkar sen, men det är en helt annan historia. Det är genom att kanske hitta oväntade samarbeten på saker som det kan hända grejer, och där mycket av innovationen sker framöver. Tycker ni att dagens lekor liksom sätts är för tråkiga? Att det var bättre på er tid, man fick bygga allting själv och alltså att det inte kommer liksom någon app med AR och sådär. Ja, gör det bättre själv i så fall. Alltså det är precis det som ger Legos nya giv. På My Ideas på Lego så kan du själva ladda bygga någonting, ladda upp det och be att de ska börja tillverka så fler får kan ta del av det ni gör. Det är ett jättesmart sätt att hålla handen med kunden, att outsourca en del av produktutvecklingen på ett sätt som gör att man faktiskt vet vad som funkar redan. Två saker som kommit ut från Legos idéer nyligen är Beatles Submarine, alltså deras ubåt från omslaget som någon har byggt Lego. Det var tydligen viktigt att det fanns. Och ännu viktigare, att många av de här minifigurerna har ju alltid byggt på manliga förebilder. Men för en månad sedan kom Women of NASA. För det var ju väldigt mycket kvinnor som såg till att de här raketerna faktiskt flög. Som räknade ut ombordsbanor, som programmerade raketerna och mycket annat. Och de har nu fått minifigurer. Också sourcat via Lego Idea. Så det finns mycket så att ställa sig frågan, är det som inte ni kan lösa? Men fundera på att lägga ut på kunden eller på konkurrenten. Ja, så länge ni inte liksom startar det där som ni alltid brukar kalla för Göteborgsanda, men som ni nu vet är systematisk korruption på stor skala. Håll inte på med det, men bara samarbeta så blir det nog jättebra, för det är då det kan hända grejer. Ärlighet man kan kolla.
fram till 70-talet så förutsatte vi att liksom företag, vad som vilka institutioner som helst i Sverige, man kunde lita på dem om inget annat framkom. Hundratals företagsskandaler senare kan vi nog säga att idag förutsätter folk att man inte kan lita på företag såvida inget annat framkommer. Och det räcker inte längre med att kunna bevisa det, vi vill också kunna kolla det. Så därför har jag en kontrollfråga här. Hur många älskar sitt försäkringsbolag upp med en hand? Då är du antingen gift med något försäkringsbolag eller jobbar någon så du är jävig. Flera andra säger lite grann om att alla har sitt försäkringsbolag. Och det beror ju på att vi känner att de inte är ärliga. Vi känner att de luras, vi känner att de trixas. Vi hjälper dig snabbt och lätt, säger de med reklamen. Och så ringer man upp och så säger man så här. Du är nummer 46 i kväll. Ditt samtal är viktigt för oss. Nej, det är det ju inte, för har ni anställt fler som kunde svara i telefon istället för bara en? Din väntetid är 11 timmar. Och sen när man väl kommer fram där dagen efter, då verkar det också som att det där helhetsskyddet man beställt, det tänker framförallt försäkringsbolaget, inte försäkringstagaren. Ja, absolut, du får full ersättning för bilen om den varit inslagen i bubbelplast, stått i paket och skadan kommit på helgfridssöndag. Annars så avgår alltid 6% av värdet minus 30% i schablonmässigt generella drag och anskada. Sen är det 3550 i självrisk, 800 för att det är registreringsvillkor på 4 och sen 12% för att du kan. Det är klart att alla hatar sitt försäkringsbolag. Och det var därför som If för några år sedan lanserade sanningslinjen. Sanningslinjen dit man kunde ringa och höra hur det egentligen var. Och då där svarade någon deras 710 kunder för att de upplevde IF-smågan att faktiskt kunna hjälpa till att ge rätt råd och kunna lösa problemet snabbt. Och då kunde man ringa dit, skulle man, hade man fått sin Volvo krockad, då skulle man ringa dit, så var det liksom knappar man in var man bodde någonstans. Så var någon annan i liksom Lerum som också hade fått sin V70 krockad och tyckte att ja, men IF, de hade liksom, man slapp den där trista musiken i reklamen, men övrigt var det precis som de sa faktiskt. Och vi kan se på fler och fler sätt hur företag faktiskt börjar visa upp vad de gör rätt och kolla. Patagonia klädmärket, de har något som heter Patagonia Footprint Chronicles. När du går in på deras sajt och letar upp en tröja du vill ha, då kan du klicka och stå och berätta mer om leverantörskedjan. Så fritt, de här fabrikerna görs det. Och så fritt, i det här är det ute i landet eller i världen. Här tillbaks alla ingredienser, alla råvaror. Och sen så kan du klicka och se vilka problem som blir också där. För de tänker att det är bättre att de talar om problemen än att någon annan går ut och gör det. Kinesiska, något som drabbar kinesiska marknaden nu är ju matsäkerheten. Det är tveksamt vad som är säkert att äta i Kina. Och det har varit matskandaler hit och dit. Och jag menar, de äter ju, kineserna säger att de äter allting med en ryggrad mot solen. Så det finns ganska stort utbud av matvaror i Kina som behöver kontrolleras. Sen är deras matvaror annorlunda än oss. Liksom. När det fick man skrivit på att de svenska köttbullarna från Ikea var tillverkade av häst. Eller något sånt. Så var inte det stora grejen där att det just var häst, utan det var vad? Är de inte tillverkade i Sverige, utan de är tillverkade utanför Shenzhen och tiden. Och när jag var där för några månader sedan så var det en matskandal där det var åsnekött var räv. Det var ganska oklart för mig om det var bra eller dåligt. Men som en del i det här är det att tändliggaren för att det spåra maten kommer från USA. Och då finns det en kinesisk motsvarighet till den danska årstiderna, grönsaksgården som kommer hem. De heter Jimuchan. Och de har digital spårning av alla grönsaker och lådor de levererar till över 60 000 familjer i Shanghai-området. Och då kan man skanna en liten kod och så kan man se exakt var det här har vuxit någonstans. Man kan till och med se en webbkamera över fältet som sänder i realtid när morötterna växer. Ja, det är inte kanonbra tv, men det är en ärlighet man kan kolla. Och därför är mitt råd att berätta så fort det gått någonting dåligt hos er. Sluta prata om att det går så bra hela tiden, för de människorna orkar man inte. Ni vet alla de som skryter på Facebook om hur himla lyckade de är hela tiden. Skit i det, de pratar om det går dåligt. Prata om att utmaningarna, det här var på väg åt skogen, men vi löste på det här sättet. Och låt dem anställa twittra, uppmana dem att skriva på LinkedIn om vad de är missnöjda med i er organisation. För de gör det ändå. Och genom att ha den diskussionen öppet stället kan ni få upp saker och ting. Ni trodde ju att allting var jättebra i de skolan, att allting var löst och jämställdhetsfrågan var avprickad. Hur kommer MeToo?
Det finns ju såklart ett praktarsle även i er organisation som beter sig på ett ålderdomligt sätt. Och då måste ni få upp det till ytan och prata om det. Om ni inte gör det, för ni inte vill skicka dåliga signaler, så skickar ni ännu sämre signaler. Vi behöver prata om det, vi behöver prata om hur man kan kolla. Jag ser mycket fram emot årsredovisningarna nästa år, när man ska tala om hur många övergrepp som skett i just er organisation och hur mycket som det rapporteras. Därför noll är ju fel svar, eller hur? Vad är då rätt svar? Att bara försöka sätta sig i hur många chefer har vi, hur många beter sig konstigt, vad kan det ha hänt? Hur många här? Nej, därför behöver vi kolla det. Och därför kommer det nästa år att bli så att det är slut på det här svenska sättet att sparka folk. Att säga på slutet av ett kick-off att nu ser jag bussarna till paintballen här. Vi ska bara säga Johanna ska gå vidare till nya uppgifter. Det blir spännande att följa dig. Det betyder att man har mutat eller trakasserat folk. Så säger vi i Sverige, för vi är lite konflikträdda. Vi borde prata om att Johanna har fått 3 chanser här, men hon fortsätter att leverera last med tegel till kommunstyrelsens ordförande, och det ska hon sluta med. Ärligt, man kan kolla. Med lite pengar och kirurgi kan vem som helst få nya former för tiden. Snygga bröst, bra knäsa, 6-pack mag. Men att hålla sig i form, det kräver karaktär. Och det är ingenting som vem som helst har. Det är det här som är förklaringen till det här ökade intresset för vinterlöpning, kroringkurser för vuxna i älven eller militärträning i dåligt väder. Det speglar bara vår insikt om att skönhetsidealen är förgängliga och att vi därför väljer att hellre välja att vara pigga än att vara snygga. Och nu när de sista 40-talisterna äntligen lämnar arbetslivet så är det dagens 40-åringar som är präglade under konsumtionshetsens 80-tal, ytlighetens 90-tal och digitaliseringens 2000-tal som driver den här trenden. Präglade av en längtan efter äkthet men uttryckt i svett. Och de här kapitalstarka 40-årskrisande 70-talisterna, de förknippar ju avkoppling med nedkoppling. Och genom att lägga tid åt så här lågteknologisk fysisk rekreation så kanske man också håller den här ångesten stången, nojan för ålderdomens kommande krämpor. Och det här märker man eftersom allt fler vill kombinera sportandet med jobbandet. Och plötsligt så ser man folk springa liksom i parkerna, man ser dem på Marlboro Street i London, man ser dem på Ribban i Limhamn och Center Park i New York. Sist jag var i New York skulle springa på morgonen och då möttes jag inga alls som sprang i min riktning och alla andra sprang i motsatt riktning. Jag var ute vid 7-tiden och tittade mig, inga ambitioner alls, de var ute vid 5. Då är det helt crowded i Center Park, folk springer i sina tajta tröjor. Och det är en annan viktig sak att tänka här om ni ska liksom kråla och börja bli att det funkar inte med mysträkt utan det måste vara högteknologiska material som den här t-shirten från Icebreaker. Den här är gjord från, den här är från Nya Zeeland, den är tillverkad av ekologisk merinoull och det är det enda jag behöver under en vindjacka ner till 5-. Dessutom så kan jag spåra från vilka gårdar som merinoullet har plockats på. Härligt, man kan kolla. Jag vet inte varför, jag kanske inte skickar vykort till fåren och tackar för håret, men skit i det. Det som är bra med det här också eftersom det är merinoull är att det inte behöver tvättas så ofta. Och det kan vi se också mer och mer när det gäller funktionsplagg, att de ofta är behandlade med liksom en ofta en silvionlösning, att du inte behöver behandla dem. Utan du behöver inte lukta apa fast du har dem flera gånger. Det sparar såklart planeten, energi och sådär. Men framförallt kan man fortsätta vara snygg. Eller, vet du, jag är jättesnygg i den här frågan, men det gör ju ingenting, för det är ju pigg man ska vara, inte snygg. Och det här märker vi också på, som vi överallt i samhället, hur fler vill cykelpendla, fler vill springa på lunchen, fler vill duscha på jobbet. Scandic har ju numera gym på alla sina hotell och att vara på resande fot är inget undantag, ingen ursäkt för att inte träna, utan tvärtom en anledning till att träna lite extra när man slipper bli störd av ungar och Netflix hela tiden. Och i Bromma så finns det till och med ett sporthotell med idrottscoacher. Jag måste säga, just det tycker jag låter som gräsligt. När man kommer in och ska checka in och bara, sju nycklar! Ja, jag är inte så pepp, det har jag väldigt svårt för. Men det finns ju någonting där som ändå är liksom, säger någonting om vad vi är idag. Vi vill leva bättre, vi vill äta bättre. När Agenda ägnar ett helt program mot mag-tarmflora, då vet man att det är någonting på gång. Jag tror att vi ser lite över att samhället vill äta bättre, vill ha mindre salt och mindre sprit, vill ha mindre fett, mera frukt, mindre junk och mera juice. Och det är därför som Joe & the Juice finns precis överallt just nu.
Så det du kan göra i din organisation, det är att göra det lätt för anställda att vara pigga på jobbet. Cykelbrunn, duschar, gymkort, allt det där. Gör det som också ett sätt att rekrytera. Men se också över erbjudandet. Kanske kan man erbjuda produkter och tjänster som går kopplat till det här på ett annat sätt. Löplabbet har börjat erbjuda högteknologisk rådgivning. Man kommer in där, man får som en 3D-scanner och så ska man gå liksom. ACES är ännu bättre, det blir en halv dag. De skannar blodtryck och allting. Man kommer in i en studio som ligger på Lamas torg i Stockholm. Och om man har en halv dag, då får man reda på att du ska köpa skor från ACES. De har betalt 2800 spänn för det. Sen tillkom skorna. Så att det här kan man också tänka på framtiden. Pigga nya snygg, så på vilket sätt kan din verksamhet bidra till det? Och här kommer en bonusspaning. För om du är chef och ska lyckas 2018, då måste du börja med någon slags lågteknologisk ensamsport. Jag pratar om ryktlöpning, cykling, triathlon, som simning där också. Alltså. Men absolut inte teamsporter. Då sabbar du hela din image av att du liksom tänker kloka tankar under timmar i snöyn och cykelsaker. Nej, lägg ner det. Utan det är liksom cykling, simning eller löpning som gäller. Trend nummer 5. Påverkar framåt, det är såklart att butiken har blivit den nya återvinningsbutiken. Och varför händer det här? Jo, det är för att ökade råvarupriser så ökar intresset hos företag att faktiskt återvinna saker till. Många Coca-Colas flaskor, till exempel den här, är gjort med upp till 22% växtbaserat material och 25% återvunnen plast. Så det är saker som vi har slängt någonstans som sen blir ny plast och som blir den här. Varför det? Jo, för att oljepriset väger upp, precis som många andra råvarupriser. Man kan helt enkelt hedga mot det genom att köpa återvunnet. Nu är det ju så att liksom, samtidigt vi vill återvinna så är det ju jättejobbigt att liksom, återvinna. Man ska ner på heden någonstans och leta upp någon tunna där. Det är bara besvärligt. Så därför har företag insett att ja, vi kan använda våra egna butiker till det och göra det så att vi börjar att hitta råvaror i våra egna butiker. Men låt kunna komma in. Och det finns nästan inte en stor kedja idag som inte erbjuder textilåtervinning av alla möjliga material. Därför att, ja, det är där de hittar, men det kan bli billigare för dem. Vi kan också se hur man med företag har som affärsmodell att göra det enklare. 30.se har ju lika trista tvättmaskiner som alla andra. Men de erbjuder bortforsling när man köper nya saker. Och det är så här, mindblowing. Slipp hålla på med en torktumlare i 6 trappor. Jättebra. Eller om man säljer dildos, så finns det dildos på nätet som säljer, just nu har jag glömt bort vad de heter, men ni kan ju googla det. Det blir kul för er. Där har jag också blivit en trend att många handlar sig för att återvinna gamla sexleksaker. För de kanske inte man vill komma in och wobbla med på Elgiganten som också tar en bra grej. På så sätt driver trafik, för så fort du lämnar in en grej så får du tillbaka en rabattcheck och det driver trafik. Men det här innebär också ett uppsving för vintage. Och ni som är lite modemedvetna, ni vet att den här slipsen inte är modern. Och det är för att jag har köpt den på återvinning. Jag har köpt den på second hand, eller vintage som vi säger nu för tiden. Och det fina med att köpa där, det är ju att vi har också fått form automatisk kvalitet. För varför hittar du som ingenting från Kappahl när du ska på vintage? Ja, för att det inte håller så himla länge kanske. Medan de kläderna som finns där, allting som du hittar på myn har ju faktiskt hållit minst en familjs oömma användning. Och nu finns det där. Så vi ser mer och mer. Vi ser hur det blir, det här vi pratar om, att vi blir cirkulära. Och när IKEA nästa vecka inviger sin nya butik utanför London så är det som ett steg framåt för IKEA. Där de visar att de ska bli helt cirkulära. De bygger om alla sina produkter, ska bli moduler. Trött på soffan så kan det bli en bord eller en fåtölj eller vad det kan vara. Därför att den typen av material de har tillverkat kan man använda på flera sätt. Men du kan klä den på ett nytt sätt. Och du kommer att göra den här fyndhörnan som är på väg ut från IKEA. Den kommer vara på väg in på IKEA. Och där kommer du kunna lämna tillbaka dina gamla IKEA-grejer och sälja tillbaka på dem. När du går in på Patagonia på nätet så har de en avdelning som heter begagnade kläder. Och när ni ska till Houdini för att hämta och hyra era skalplagg, ja, då kan du också hitta begagnade kläder där. Det blir som ett samtal om hur kan vi se till att förlänga livslängden på det här. Och det är därför som den här stans stolthet Nudie Jeans inte har några butiker alls. Utan bara vara repair shops. Det är inte ett sätt att hålla på med PR och formulera. Utan det handlar ju bara om att man har ett annat sätt. Man vill hjälpa kunderna att se till att produkten varar så länge som möjligt. Och den dag det inte håller längre, då ska man kunna återvinna dem. Såklart. Så det är med dessa 5 trender vi kan summera det vi behöver ha koll på framtiden. Tillgång trumfar ägande.
Låt oss hålla handen, samarbeta med andra. Det var ärlighet man kan kolla, minst sanningslinjen från det tråkiga försäkringsbolaget. Det var pigg i det nya snygg och att butiken är nya återvinningsstationen, där man också kan få andra kunder att köpa sopor. Tack för mig. Tack så mycket, Per. Bara några frågor. Jag tänker, hur duktiga är företagen på att leva de här trenderna? Kanske svenska företag i sig? Svenska företag är ledande i världen inom hållbarhet. Och det är inte de svenska företagens förtjänst, utan de svenska tjänstemännens förtjänst. Därför att vi lever i ett land där vi liksom har byggt upp en stark välfärdsstat och välutbildad tjänstemän som liksom tänker klokt och rationellt hela tiden. Liksom. Alltså fördelen med att vara svensk och bo i Sverige är att allting är liksom rationellt. Nackdelen är att saker till exempel är vackert eller gott. Eller så. Du planerar sig inte för att det ska bara vara rationellt. Och i det här fallet är det bra, för man tidigt har man höga miljökrav, man har tidigt höga krav på att det ska se ut på arbetsförhållanden och sånt. Så svenska företag är faktiskt ganska bra på det här. Liksom. Men vi kan också vara lite omedvetna om det. Och det är det jag propagerar för. Att vara lite mer medveten om det. Att inte tro att det ska komma statliga regleringar eller att någon annan ska göra det här. Jag blir liksom fascinerad när man, som ett av få länder i världen, så kan man höra Sverige och svenska. Vi borde ha sockerskatt för att det dricks så mycket läsk i det här landet. Staten borde ingripa så att det inte finns så mycket socker. Ja, men det finns en betydligt lättare sätt, det är ju stäng munnen. Får du inte det alls? Men vi tänker ofta att det är någon annan som ska göra det. Och det är det liksom att jag vill hela tiden försöka bryta ner hållbarhet till att det handlar om smart och dumt och lite sunt förnuft och liksom så här. Om du ska göra en elbil, lass i den i Kina, hur fan kan du ha då bensinbil i den? Det märker ju dumt till exempel. Och där behöver man liksom tänka till. Men samtidigt tänker man ju spontant att det är inte statliga regleringar eller regler lagar som driver en hel del utvecklingen. Nej, de är typ de mest innovativa bolagen, så är det att de har, de som är mest innovativa, de har varit superkassa och har hamnat i kris och vänt dem. Nike var bland de första bolag som hamnade i krisleverantörskedjan och sånt, de är liksom typ bäst i världen. H&M får hela tiden väldigt mycket stryk, men det beror på att de är absolut bäst. Och är jätteviktigt på att redovisa allting som de gör fel. Och det innebär att liksom, så här, Janne Josef som honom visar vill avslöja och göra sig ett namn, typ sådana som jag. Kan då helt enkelt gå in på deras sajt, ta ut för dem själva och sagt såhär, aha! Och så verkar det som att man gör något spännande. Liksom. De är liksom super, super bra. Och där har vi liksom även som sagt Sunfleet som bolag är ju fantastiskt bra. Det finns ju hur många sådana där företag som helst som nu kommer att liksom ta mer och mer makt och bli bättre. Per är sponsrad av Sunfleet, inte Volvo. Sen tänker jag på något pengar här, så tjäna pengar på det. På de här affärsmodellerna eller trenderna. Man kan ju vid en spontan tanke kan vara att nej, nu kommer man tjäna mindre pengar på det. Nej, samtidigt så ser man ju sånt som delning, om du tar upp Spotify eller vad som helst, vi konsumerar kanske än mer av det. Alltså, utmaningen framöver det är att, liksom att bryta den här liksom, tankefelet som vi haft med från 1900-talet när många av oss gick i skolan. Att liksom, tillväxt har att göra med ökad liksom, konsumtion av fysiska saker. För det var ju så det var förr. Nu är det mer digital och mer virtuell och vi har mer tjänster, så vi kan lika bra tillväxt tjäna lika mycket pengar fortfarande utan att behöva byta grejer med varandra. Och det är det man behöver tänka på. Och då är det ofta att, liksom att inte tänka moraliskt utan tänka att smart eller dumt. Är det smart att ha bil i innerstan? Nej. Alltså så får man börja där liksom, och titta, vad kan vi göra? Hur kan vi göra det smartare för kunden? Hur kan vi göra det enklare för kunden? Hur kan vi underlätta här? Och sen komma ihåg också liksom det. Eftersom det är lite konflikter där i Sverige så glömmer vi bort det där med att liksom, en del bolag ska dö. Och det pratar vi för lite om tycker jag. Vi borde prata mer om bolag som ska dö. Då talar vi om det. Ja. Dör bolag då, jag vill prata snabbare idag. Till följd av det här, för det talar så mycket om. Ja men det är ett tag bolag som dukar, någon ska man duka. Ja, pitchen för duka var inte bättre lägen, inte bättre priser, inte bättre produkt, inte bättre service. Skitbolag, ska dö. Nu blev vi uppköpta av Servera som hanterar krisen genom att istället byta logo. Men jag tror det kommer förrätt på tid. Men vi ibland säger, åh, nu ska vi hitta någonting annat. Vi behöver prata om bolag som har fel affärsmodell och hur de ska kunna hitta någonting nytt. Vi behöver prata mer i smart och dumt. Och vi behöver förstå att det kommer att finnas hela industrier som inte kommer att finnas kvar framöver.
Det kanske inte är så många som gråter över börsmäklarna, men det var ju faktiskt en bransch som inte finns kvar längre. De ersatte av algoritmer. Medan börsmäklare gick ju bara omkring och hade tajta kostymer med stora klockor och liksom handlade lite. Det kunde ju en algoritm göra. Och då försvann de. Men vi måste också prata om, vi kommer ihåg vår historia, att branschen har dött hela tiden. Och det har gått bra ändå, när vi flyttar över till det nya. Och då gäller det att titta framåt, så gäller det så att det hela tiden har gått. Hur kan vi tjäna pengar på det här? Hur behöver vi skruva för att vi ska tjäna pengar? Då svarar du på, skulle du svara lite på, man har ju sagt att när vi går in i industrialiseringen, det föddes mer jobb, men det är flera som talar om när vi går in i det här, då så kommer vi de facto att inte finnas så mycket jobb. Det kommer fortfarande finnas jobb, men vi kommer behöva liksom fundera på vår relation till jobbet och hur vi använder anställda, tror jag. Alltså både vår eget och arbetsgivarens ansvar. Det är klart att det inte kommer finnas röntgenläkare och jurister och sånt här trist i framtiden. För det kan man helt enkelt göra med AI. Och det är ingenting konstigt, kan man göra ganska mycket redan idag. Men däremot kommer det finnas ett behov av att få liksom service av där du vet att det är en riktig människa. Jag hörde på vägen hit reklam från någon som heter Chatflight. Och det är de som säger att man tror att man kommer boka. Man bokar på vissa stämt eller en bortresor i framtiden. Man är inte in på en sajt och bråkar. Men vi kommer ha människor som hela tiden interagerar. Men så dess poäng är att det är en människa som kan förstå på ett annat sätt. Och så tror jag kommer vara. När vi kan känna att vi får ett värde av mänsklig interaktion. Jag vill behöva bli klappad på pannan innan operation av liksom en sköterska eller en robot. Liksom där. Så det är de yrkena vi ska se till att våra barn ska ges in. Och där tror vi kommer ibland, inte minst, att hitta betydligt mer arbeten för sådana här figurer som jag, som försöker kontextualisera, att berätta om historia och dra samband och göra det. Liksom, för att det behöver ju inte, det är svårare för en dator att kunna göra det. Per, jag tror vi lämnar, är det frågor från publiken? Se, vad intressant det här. Ingenting, det är helt... Antingen allt klart eller allt är oklart, det är förbjudet för det här. Ja, precis. Men då tänker jag faktiskt klämma in med en till. Jag tänker spontant när man lyssnar på det. Går vi tillbaka i tiden? Mm. Därför att om man åker till en del tillväxtländer så har vi de här tjänsterna. Alltså ska vi mer inspireras av att åka ner till Sub-Sahara, till vissa delar av Karibien för att betala hyra eller vad som helst, samåkning. Det är sånt man kanske gjorde förr, man gör det väldigt mycket i andra delar av världen. Mm. På något sätt så, vi säger att det är modernt, men... Jag tror att du sätter liksom också alltså fingret på något som handlar om en utmaning för 2018. Det är ju kampen mot den egna fördomsfullheten. Att vi var en inser otroligt fördomsfulla vi är. Och vilka hinder det lägger för oss. Så att det är klart, när jag var i Kina och man kommer dit och så tänker man, ja, vad kan de här människorna, vi, hello, I'm from Sweden, we have the best system man hörs och sådär. Och de blir lite trötta på en naturligtvis, men när så står man som vitt rödljus och så är det en massa bilar som swishar bara, fast det är helt tyst här. Och för där är allting elektriserat mycket högre än gjort här. De har hoppat över massor med grejer. Och på så sätt gäller det att knyta tillbaka, precis som du säger, tillbaka till vår historia. Hur funkar det då? Hur tänkte man, där är fördelaren alltid någonting. Vi hade ju inte råd, det var ett fattigt land. Så det var ju fler människor per capita som emigrerade från Sverige än något annat europeiskt land. Och det gick ju genom porten här borta. Varför är det? Ja, det fanns inte förutsättningar för oss här. Vi var fattiga, så det var ingen som hade råd att ha en Black & Decker. Det här gör med att inte Black & Decker fanns också kanske. Men ni förstår vad jag efter, man fick ju låna saker, det var fattigt. Det är det när vi kommer tillbaka till det som vi kan också dra nytta av det. IKEA är ju redan löst på hållbarhet. De är ju som sagt fantastiskt bra. Men de inser att nu ska vi börja jobba med hållbarhet. De behöver inte skicka sina 100 000 anställda på kurs. Man bara säger, kom ett mejl såhär. Killar och tjejer, vi är nu snåla med en grej till. Alla bara, okej. Ja. Och det är det att inte komplicera utan koppla tillbaka till det. Så vi kan söka inspiration. En hel del tillbaka i tiden. Ska vi förstå framtiden måste vi titta på samtiden. Då måste vi förstå fortid. Bra summering. Tack så hemskt mycket, Per. Tänk jag visa lite powerpoints nu, Per, om du sitter kvar. Håller i dig. Här då. Vi ska nu ta en kort bensträckare. Det är 15 minuter. Och jag klickar precis till stande. 15 minuter.